Hej! Jag tänkte visa hur en glaspenna fungerar. Många tycker de är väldigt vackra, vilket de är. Men har inte provat att skriva med någon och funderar på hur det funkar. Och egentligen är det väldigt enkelt. Färgen fastnar i de här skårorna när man doppar. Och man behöver ha en flytande färg. I det här fallet har jag Herbin. Det är Herbins glaspenna också. Så den är helt, ja, som vatten i konsistensen. Och man doppar spetsen. Och här syns det att den är infärgad utav med de färgerna. Så tar jag min, ska vi se om jag har satt ett litet bokmärke här. Och när jag har doppat så skriver jag som vanligt. Man behöver inte doppa jätteofta. Utan färgen flödar jämnt och så märker man när det börjar bli lite dåligt med färg. Ser att det är lite färg kvar här. Skriver vi här bin. Går även att använda andra typer av färg som har ungefär den här konsistensen. Och man kan även använda vattenfärg om man tunnar ut den. Här blir det lite tunnare. Det blir lite ljusare färgen, men jag kan nog skriva lite till, tänker jag. Så det är väldigt enkelt. Snygg, fin glaspenna. Toppen present om att ge bort till någon som har allt, men som tycker om att skriva. Bara att doppa och skriva.